Uy! Nasa side ko na yan. Kay! Sarap ng apple, ano be? Kot, may apple. What? Hulog. Oo. Magkoreo to. Men det var väldigt dåligt här. Här ser ju ut att vara plockat redan. Oj! Usch då. Wala naman tayong anak-manan. Man ska lägga i lådan. Man ska inte springa och äta. Varför inte? Jag mixar här också. Det gräver lite här idag. Ja. Men det måste... Ikaw na. Arrele. Ja, i februari. Alldeles strax, en minut. Men det är inte den nya, samma sak som den nya som är omlopp. Det kan vara helt annat. Nej. Nej, vi får se. Så nu känner jag, ja, jag ska göra det. I been long distance. Look at my mom. Jag gör det, det blir något sånt. So that's why I could be long distance. Okej. Ja, du vet. Hej då. Kram, kram, hej. Alltså, jag håller på att svettas ihjäl här. Ja, jag ska viska så. Mamma, kolla hur många jag får. Tack, tack. Många.